för en glasögon på mig. Ja, det är skitbra. Då kommer vi få mycket kommentarer. Va? Thomas har glasögon? Nej, det är inga glasögon. Vad menar du? Ja, hej hej och välkommen till ett nytt avsnitt här på Inga konstigheter. Det är jag som är Figen, det här är Thomas. Hallå. Jag tänkte att jag skulle testa, vad hette den här? MacUsy? Mac... Det är en del av Mac Selection i alla fall. MacTasty, kan jag heta? Tasty heter den. Som en ny hamburgare på McDonalds tydligen. Hashtag är sponsrad. Den är kall, för att vi har väntat ett tag innan vi packar upp där. Men den ser ganska trevlig ut ändå. Ja, den ser ju ut som på bild. Ja, det gör den faktiskt. Det är någon som faktiskt har haft ner arbete på den här. Tumnag. Och jag har valt en... jag sa vi chili cheese här. Mm-hmm. Ja, det ska vi testa. Vi ska testa chili cheese också. Men jag har valt, annars har jag valt en McVegan. Mm. Ser väldigt blek ut, men det kanske är ljuset bara. Ja, den är blek. Okej. Okay. Den här luktar pepprigt på något sätt. Men den där är inte stekt med Big and Tasty då. Alltså. Mm. Den smakar fräscht. Den har lite pepprighet. Den smakar lite som de här hamburgarna du får. Kanske inte på de här bästa ställena. Men det smakar inte McDonalds av den. Okej. Okay. Sitter på en Scandic och beställer deras hamburgare. Mm-hmm. Så här är liksom... Det är bra smaker. Men, ja, okej. Okay. Även om den överraskar inte. Eller den överraskar för att den är McDonalds. Mm, mm, mm. Men den överraskar inte generellt liksom. Ja, jag förstår. Mm, du är en sån, ja. Vadå? Det finns ju två typer av människor. De som pepprar sina pommes frites och de som inte gör det. Eller de som pepprar ketchupen till exempel. Ja. Hur gör du när du är på typ Donken? Pepprar du eller pepprar du inte? Och pepprar du ketchupen eller direkt på pommesen? Team peppar. Mm. Men det här var intressant, för nu började du med hamburgare direkt. Jag tänkte att det skulle bli bättre intro. Ja, jag förstår. Men så hade jag börjat med typ... Jag brukar börja med pommes frites. Mm. Jag tycker att McDonald's har dem. Bästa pommes fritesen. Okay. Och de stora kedjorna. Mm. Alltså jag gillar ju Burger Kings pommes. Även om det är typ bara potatismjöl som är upptryckt. Mm. De är samma varje gång. Det är det. Som jag tror jag triggas av. Positivt sett alltså. Mm. McDonalds kan vara lite si och så. De blir lätt soggiga McDonalds. Mm. Alltså om de får stå lite för länge i kylan. De är tunnare nu tror jag. Men det är också en trend. Det är flera som börjar göra dem tunnare. Sibylla tror jag har tunnare också. Eller Max kanske var. Ni kanske undrar varför vi körde McDonalds idag. Jo, för att vi körde Max sist. Och så kommer vi köra Burger Kings i bild och så vidare och så vidare. Bara för att ingen ska vara, om de inte betalar oss förstås, få en fördel. Mm. Det är som SVT fast bättre. Du köpte dipp också. Mm-hmm. Självklart. Nu ska jag hämta ketchup själv. Jag är ingen ketchupnisse. Men du som har bott i USA, var du en sån här majonnäs? Ja, men det är gott. Majonnäs och absolut. För i USA så äter de inte ketchup så mycket till pommes frites utan majonnäs. Jag tror det är därför också mycket av de här dipparna är majonnäsbaserade och inte till exempel crème fraîche-baserade. Teori, hashtag killgissning. Big Mac-dressingen, den är ju typ ketchup och majonnäs. Okay. Likadant med Thousand Island eller Rhode Island. Mm. Någon av dem som är ganska lik också. Är bara tomatbaserad majonnäsdressing. Ja, jag ska se. Ja. Okej. Okay. Det räcker. Men man får någon att inte vilja ta mer ketchup. Mm. Okej. Okay. Chili cheese. Mm-hmm. Förra veckan så var ju chili cheesen väldigt tom. Den var väldigt tom. Det var som min själ. De här är till och med varma fortfarande. Oj. Då var de säkert svinvarma till att börja med. Mm. De här kallas ju då för chili cheese tops. Mm. Jag tror bara för branding purposes. Ja. Också. Precis. De är ju... Ja. Men de här har fyllning. Nu ska vi inte dra alla topps över en kant. Kant? Kam? Kam. Varför säger man kant? Saker drar man ju över en kant. Egentligen borde det vara under en kam. Ja, men kam exakt. Ja. Mm. Mycket riktigt. Det finns fyllning. McDonalds har närmat sig. Alltså när de här kom var de inte så bra. Det är kanske bara jag som har fått fram idag. McDonalds har... refinat sitt recept. Eller börja köpa in från samma leverantör som Burger King. För de här var bra. Samtidigt tycker jag att chili cheese är lite dessert på. Alltså. Man är inte tillräckligt mätt och bara trycker i lite extra fett och får det drap. Liksom. Mm.
Jag brukar byta ut drycken mot en milkshake. Mm. Och det har jag gjort även idag. Det är också det amerikanska påfund. Mm. Att sitta och dricka milkshake till maten. Det är jättekonstigt, tycker jag. Mm. Hur var hamburgaren? Betyg? Mm. Ska vi kolla en McDonald's-skala? Så är det liksom 8 av 10, det är 10 i McFiggen. Mm. Mm. Nej, men det här var en 8. Den här klår det mesta McDonald's har lanserat. Okej. Okay. Den här smaken och pepprigheten kändes fräsch. Det var snyggt upplagd. Det kanske jag hade tur med uppläggaren, så att säga. Ja, det var ju selection. Mm. När man har kört alla de här premium, deluxe, prime, selection. Selection, ja. Nu ska vi se den här. Ja. McVegan. Mm. Här smakar mest bara vitt. Nej, alltså det här är majonnäs. Majonnäs-sås. Är någonting som är intressant ändå med McDonald's dipp är att det står cheddar på den. Jag tror cheddar är så trademarkat-ish. EU-regler och så vidare. Så den är faktiskt producerad i England. Det är sant. Men det är väldigt mycket majonnäs. Mycket salt. Du saltar upp om fritten nästan mer. Mm. Max borde steppa upp sitt ostspel generellt. Nu är jag Burger King fanboy. Men i och med att de har säkert mer värdelösa ingredienser än vad McDonald's har. Men smakmässigt är det godare för de har lagt till lite chili i sin ostdipp. Med hot cheese. Mm, mm. Vi utlyste ju en liten talangjakt, eller vad man ska kalla det för förra veckan. Vi har fått in hur många som helst. Vi har fått in en del. Vi letar fortfarande efter talanger. Och vi säger så här, skitsamma om det har 5000 subs. Är det över 18 och har en idé? Pitcha den. Man kan spela in det liksom. Mm. Det är det som är grejen. Att du har bara kvalitet och talang liksom. Mm. Hör av er. Formuläret finns i beskrivningen. 18 känns ju som någonting jag inte kan råka på dock. Nej, det är ju som sagt om du har en förälder eller morförälder eller farförälder. Ja. Någonting McDonald's alltid nailar upp med på fritten, det är salthalten tycker jag. Jag behöver aldrig salta på fritten. Jaså. Du gör det. Mm. Och det är liksom inte personlig kritik mot dig. Jag saltar allt. Och vissa saltar pizza. Men inte du pizzasaltare? Ibland. Jag tänker, okej. Okay. Pizzan behöver man oftast inte i och med att det är så mycket ost. Ja. Ja, förra veckan såg vi då jag lagade mat på kaffebryggare. Så in och kika på det. Men vi såg också, eller kommer på lördag. Det är förhört intressant. Mm, måste backa bandet. När jag streamar på min egna kanal så frågar folk så här: när kommer nästa klipp på Inga konstigheter? Mm. Och vi har ju släppt varje lördag ett år. Det är kanske jag som lever i min bubbla. Ja, vi vet ju uppenbarligen om det. Ja. Men hur kan man inte veta att det är varje lördag efter ett år, tänker jag. Då har de inte tryckt på den här lilla klockan. Mm, så tryck på den lilla klockan. Annars kommer inte postkaren och äter upp er. Tvärtom. Postkaren kommer och äter upp er om ni inte trycker upp klockan. Trycker upp klockan. Men vad händer nästa vecka då? Eller nu i veckan, nu på lördag? Jo, det finns ju vissa uttryck som jag använder här i svenskan. Och ett av dem är ju grädden på moset. Mm. Nu råder ju skilda meningar vad grädden på moset är. Mm. Om det är lite för mycket eller om det är perfekt. Jag skulle säga att det grädde på moset skulle säga perfekt. Det är lyxigare. Mm. När vi kollade upp det då var det synonymt med prickarna över it. Ja, fast det var även synonymt med så här, tårta på tårta. Mm. Tårta på tårta är en helt annan sak. Folk måste ha haft så jävla tråkigt förr i tiden. De bara tänkte på mat. Och här sitter vi och gorgar. Det är typ på svenska. Men hur som helst, det vi ska göra det är vi gör helt enkelt grädden på moset. Mm. Mm. Med allt vad det innebär. Jag kan ju säga, när det kommer till uttryck och så här, jag tycker ju glida på en räkmacka är konceptuellt det bästa klipp som finns på den här kanalen. Och det är alldeles för få som har sett det. Mm. Att inte det där klippet har 1 miljard views. Oj, finns det några klipp som har det? Ja, det tror jag. Gangnam Style och de här. Despacito definitivt. Nej men alltså, konceptet är så klockrent. Förbjuda in han Mauri och göra om. Mm. Om man ser det så är det bara hojta. Eller känner ni Mauri, uppdrag mat? Be han hojta till oss. Klipp. Vuxna tittare där ute. Med vuxna menar vi alla över 18. Vi kommer ju någon gång i framtiden erbjuda bortklippt extra material. Mm. Och är du över 18 och tittar på det här, vad skulle vara värt att betala så att du får kanske 4 klipp i månaden med bortklippt material? Mm. Är det 10 spänn mm. i månaden eller är det 100 spänn? I övrigt så är det ju EU-val här i maj. Jag vet inte vad vi ska rösta på med över 18. Skriv figgel bara. Let's create a folkfest. Men man måste registrera sig, eller hur fungerar det med? För att registrera ett parti, 5000 underskrifter. Men enligt grundlagen räcker det att skriva figgen på en tom valsedel. Men Örebro, I'm watching you, har räknat bort mina röster 2 år i rad när jag skriver figgen. Och det är ett grundlagsbrott.
grejerna, så skriver ju Kalanka-partiet till exempel, de räknas, men Figgen så har de bara kastat dem. Men Kalanka-partiet är ju ett etablerat parti. Etablerat koncept skulle jag säga. Kom det inte en hamburgare med chili cheese inne i dem? Nej. Men så här, ser inte det här riktigt. Jag lider ju av att så fort jag är på en sån här skrapmatsställe så köper jag alltid för mycket. Jag har två cheeseburgare kvar, typ två chili cheese. Men cheeseburgarna, de blir bara godare och godare ju äldre den blir då. 10 år senare. Vi snackade om det sist också. Det är något speciellt med de här cheeseburgarna. Ja. Det ser inte gott ut. Det måste vara nästan så att drog i. Man blir så hooked på den. Men sen så vill jag inte påstå att det är droger i. För att jag vill inte bli stämd av McDonald's. Det är ju en perfekt blandning av salt, socker och fett. Brödet är inte sett så. Jag orkar inte den här. Nej, egentligen. Du bör inte äta den om du inte orkar den. Vi skickar ut den där. Kan vi inte spara den, bara se hur länge vi kan? Det kan vi absolut göra. Ska vi göra det klassiska experimentet? Vi sparar den här. Orkar du ta en bild per dag på den? Om du redan har en gammal hamburgare som vi kan använda så hör av dig. Så ställ in så snabbare liksom. Är det någon som har en gammal hamburgare där hemma så tveka inte att ringa oss. Nu är jag supermätt. Men maxmättnaden var ändå tyngre. Jag kanske åt mer i volym. Mer potatis. Det kanske var. Ja, det var det. Vet du vad det här är? Nej. Servett. Vet du vad det här är? Servett. Servett 2. Då har vi lärt oss någonting. Det hade varit roligt när jag hade haft en fortsättning på det. Om jag gör så här. Men Thomas, vad är då det här? Och då säger du servett 3. Men då skulle man haft något annat. Ja, man skulle ha någon som kommer runt hörnet. En servitris. Åh, snyggt! Det var snyggt. Snyggt jobbat. Det var lite det jag var ute efter. Bra där. Ordvits, Tobbe Ström. Tobbe Ström, ser du det här? Hörde av dig igen, för fan. Vi är ändå vänner på Facebook. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Vill ni köpa en mugg som inte vill så finns det en länk i beskrivningen. Glöm inte att prenumerera, tumma upp klippet och lämna en kommentar med det ni vill se oss göra. Så ses vi i nästa avsnitt. Det gör vi. Då ska vi få grädde på moset. Hej! Hej! Åh, för fan.